då? Mm. Du ska stå så eller så? Nej, så. Mm. Ah, jag har ont i huvudet! Nej, just det, jag har de här. Mamma hade en sån här hårklämma, vet du. Och så vippade hon bakåt och fick hela jävla hårklämman i huvudet. Ja, jag borde ha gjort det. Men jag är så svår. Men så ska du inte göra. Om du ska göra så som jag gjorde så är det bara att lägga upp benen på armarna. Vi får se vad som gör ont. Du kan inte kliva upp med